Har du koll på ifall ditt ArcGIS online-konto är säkert? Natten mellan den 8 och 9 december så kommer ArcGIS online att uppdateras och därefter enbart ha stöd för HTTPS-anslutningar. Ser det ut så här på din karta så behöver du göra vissa inställningar för att säkerställa att allting fungerar som det ska därefter. Du kan läsa mer på SRI Sveriges supportsida under ArcGIS online blir säkrare. Kolla i dokumentet, se vilka inställningar du behöver göra och kontrollera även länkar du kanske har till dina appar och kartor. Lycka till!